Då går vi vidare här genom att vi jobbar lite med de så kallade rättsreglerna. Och man kan se den här lektionen i lite olika syften och så, men om man tittar på den i en följd som jag tänker mig i kursen privatjuridik så är det här den andra lektionen. Man kan ju se den i helt andra sammanhang såklart också. Och jag använder den också ibland i kursen affärsjuridik till exempel. Och ibland lite grann i kursen Rätten och samhället också. Så det beror lite på i vilket perspektiv, eller jag säga, i vilket sammanhang man ser det. Men någon slags grund är detta för oss att stå på när vi ska ta oss an de juridiska kurserna. Så kan det spela kvitta vilken det är. För att den här lektionen är viktig på det sättet att det lär oss förstå juridikens fundament. För det är rättsreglerna som är juridikens fundament. Det är de som liksom, det är i rättsreglerna som vi hittar svaret på de juridiska frågor som vi har, de juridiska problem som vi ska lösa. Och då sa jag ju att min första lektion, alltså, om ni tittade på den alldeles nyss, det vet jag inte heller om ni gjorde, men att en rättsregel, den är juridiskt bindande. Till skillnad från de här moralreglerna och sociala reglerna som också var olika typer av normer, men som då inte var juridiskt bindande. Här har vi juridiskt bindande. Det betyder alltså att de kan följas upp på något sätt utav rättsväsendet. Bryter jag mot en lag så kan det få en konsekvens. Bryter jag mot en strafflag till exempel så kan jag åka i fängelse. Det är ju liksom så här. Lånar jag pengar utan att betala tillbaka dem så kan det få en konsekvens att jag får betala dröjsmålsränta till exempel. Ja, det är alltså juridiskt bindande för oss, de här olika rättsreglerna som vi ska jobba jättemycket med i den här kursen. Och det är så att ett visst rättsfaktum får en viss rättsföljd när vi tolkar de juridiska rättsreglerna. Och det ska jag prata lite mer om, så att vad rättsfaktum och rättsföljd är. Men det är helt enkelt att, som jag sa nyss, att om man slår någon på käften så kan man åka i fängelse, dömas för misshandel och sättas i fängelse för det. Rättsfaktum, någon slår någon på käften, och rättsföljd, man åker i fängelse. Lite förenklat så. Det är det vi kommer jobba med i den här kursen, att presenteras ibland för olika rättsfaktum som är då våra case, alltså våra uppgifter, våra juridiska problem som vi ska lösa. Och ni kan ju stöta på sådana här grejer i er vardag också, olika rättsfaktum. Och då får man liksom hitta rättsregeln för att se vilken följd det blir på det här rättsfaktumet som man har. Jag pratar lite mer om det alldeles strax, men jag repeterar vilka de rättsreglerna är. Och så tittar vi lite mer i detalj på var och en av dem sen. Och det var ju då grundlag, lagregler, alltså lagen, förordningar, myndighetsregler, och vi kallar det för den svenska författningen, Sveriges författning. Och det är lite förvirrande, för ibland så säger vi att bara grundlagarna är författningen. Så att, ja, det kan man använda lite på olika sätt i begreppet, men jag brukar använda det så här. Sen har vi dessutom då kompletteras den svenska författningen med rättspraxis. Och det sa jag att det var alla domar ifrån svenska domstolar, från Europadomstolen och så vidare. Praxis ifrån våra domstolar helt enkelt. Att hur har domstolen tolkat de andra rättsreglerna vi har när de har löst rättsproblem? När domstol har ställts inför ett rättsfaktum och använt rättsreglerna, någon av de här kanske, för att hitta en rättsföljd, då kan vi sedan ta den domen, rättspraxis, och använda i liknande ärenden för att se att ja, men i det här ärendet, där man hade ungefär samma rättsfaktum, då fick vi den här rättsföljden. Då bör vi ha det i detta fallet också. Det finns någonting som heter prejudikat, och det är alltså en dom ifrån högsta domstol. Om det handlar om de allmänna domstolarna som vi ska prata mer om i en separat lektion, så är det den högsta domstolen. Och det kan också vara inom förvaltningsdomstolarna, högsta förvaltningsdomstolen till exempel, och ibland någon av våra specialdomstolar. Men det här kommer jag mer till i en separat lektion som handlar om domstolarna. Men vi håller just nu vid att vi bara liksom förstår huvudtankarna kring de här begreppen, rättspraxis, prejudikat. Och doktrin, det sa jag att det var den juridiska litteraturen. Viss juridisk litteratur som håller viss kvalitet, en högre kvalitet får vi väl säga då,
Det kan kanske vara någon som har liksom drivit juridisk forskning och så vidare. Och någon som skriver böcker om juridik med viss kvalitet kan faktiskt användas också för att tolka vad vi ska få för rättsföljd i ett visst rättsfaktum. Alltså en rättsregel. Och sen internationell lagstiftning som då ligger lite utanför det svenska rättssystemet men som kommer in och påverkar det svenska rättssystemet på olika sätt. De här har vi i en så kallad hierarkisk ordning. Vi säger lex superior. Vanligt med sådana här latinska begrepp i juridiken. Alltså där vi egentligen bara får lära oss vad de betyder helt enkelt. Inte så mycket mer med det. Jag får be om ursäkt att jag är lite snuvig idag. Om ni tycker att jag låter kraxig här. Men lex superior, det betyder helt enkelt att vi har en hierarkisk ordning som säger att en rättsregel som befinner sig högre upp i hierarkin gäller före en rättsregel som befinner sig längre ner. Så att, till exempel, då har vi fallande ordning här. Betyder mest, betyder minst, kan vi säga utav de här. Om en lag strider mot grundlagen, ja då gäller grundlagen. Om en förordning strider mot lagregeln så gäller lagregeln och så vidare. Och det här kan man förstå när man förstår vem som stiftar de här och hur det går till när man stiftar de här olika rättsreglerna. Och det ska jag prata mer om alldeles strax. Ja, det är i alla fall en hierarkisk ordning. Lex superior. En överordnad rättsregel gäller före en underordnad rättsregel. Sen kan man säga att rättspraxis och det här, det kommer liksom in lite vid sidan av här. Som hjälper oss att liksom bara förstå hur domstolar har tolkat de här andra rättsreglerna innan. Så där kan man säga att de hamnar liksom inte per automatik underst här på något sätt eller så. Det går inte riktigt att sätta in det i den här hierarkiska ordningen. Utan dessutom, det är till och med så att ett prejudikat, det ska domstol använda när de dömer i liknande ärenden. Så det kan ju ha väldigt stor betydelse faktiskt. Sen är det klart att kommer man på att prejudikatet strider emot någon av de här, ja då måste man ändra prejudikatet. Men man kan ju gå och hoppas ifrån att prejudikatet, det vill säga domen ifrån den högsta instansen, till exempel högsta domstolen, har lite koll på de här rättsreglerna som finns här. Ibland är det faktiskt så här också att den internationella lagstiftningen går upp här i den här hierarkiska ordningen. Till exempel EU-lagstiftning. Då talar vi om en internationell lagstiftning som är överstatlig. Och EUs olika sådana här rättsakter, vi kallar dem för bland annat direktiv och förordningar. De är överstatliga. De gäller liksom före den svenska författningen här. Ja, det var liksom min repetition av vilka de är. Och sen har jag presenterat ett nytt begrepp här, lex superior. Vi tänker oss att det handlar om den hierarkiska ordningen. Jag ska visa det lite mer genom en bild här. Och det här systemet då, det kallar vi för rättsordningen. Att det är de här som styr vårt agerande på något sätt. Att det är här vi hittar våra rättsregler, vårt svar på våra juridiska funderingar. Den här är ju, vilken fantastisk presentation när man bara slänger upp en sån här bild helt utan någon slags animering och så vidare. Men ja, den får vara som den är, för den fungerar ganska bra för att illustrera det här med den hierarkiska ordningen och lex superior som vi sa. Lex superior, alltså att en rättsregel med högre rang går före rättsregeln med lägre rang. Vi tänker oss, och jag har skapat det som jag kallar för rättsregelpyramid. Det är inte säkert att det är ett vedertaget begrepp, ett begrepp som används av alla, men jag kallar det så i alla fall. För att jag tänker mig att man kan se de här rättsreglerna som en pyramid. Där vi i toppen, alltså här uppe, har det som sätter ramarna, det som sätter väggarna för allt annat.
i bland våra rättsregler. Så att man kan säga att grundlagarna som vi har här uppe, våra fyra svenska grundlagar, de sätter på något sätt ramen för resten av de svenska rättsreglerna. Eftersom att inga lagregler får strida mot grundlagen. Inga förordningar får strida mot varken lagregler eller grundlag. Så ni ser, liksom, pyramiden växer mot basen. Det indikerar ju att det finns kanske fler av de här lägre rangrättsreglerna, men att de här uppe i toppen har störst betydelse. Och att inget här nere får strida mot någonting som är ovanför, till exempel. Ja, men jag snackar väl lite om de här rättsreglerna då, som vi har framför oss här. Vi börjar med grundlagarna. Så sa jag att de var fyra stycken. Jag kan skicka visa en slide sen där de fyra presenteras. Jag gör nog det i en separat film i så fall. Och de beslutas av riksdagen. Och då ska jag exemplifiera här med någonting som är relevant för er som går i skolan, nämligen rättsregler kopplade till skolan. Och då är det så här att i regeringsformen, som är en av våra fyra svenska grundlagar, så står det i 2 kapitlet 18 paragrafen att man har rätt att gå i skolan. Men det säger oss liksom ingenting om skolan egentligen. Det står ju bara att man har rätt att gå i skolan. Och så kan vi inte styras. Jag som jobbar som lärare kan ju liksom inte förstå exakt hur jag ska göra utifrån att det i 2 kapitlet 18 paragrafen regeringsformen står att alla har rätt att gå i skolan. Utan då behöver vi liksom mer styrning. Och då har vi det som heter lagar. Beslutas också av riksdagen. Skillnaden här är att riksdagen behöver bara besluta en gång om en lagregel. För att en grundlag ska bli verklig så måste riksdagen fatta två beslut, alltså två riksdagsbeslut om att rösta igenom grundlagen. Och mellan de här två riksdagsbesluten så måste vi ha ett val till riksdagen. Så att först fattar riksdagen ett beslut om att man vill ändra en grundlag. Sen får vi rösta vilka vi vill ska sitta i riksdagen. Och sen så får de som har antingen fått förnyat förtroende eller de vi har röstat in, de får besluta en gång till. Och då är det inte säkert att det blir samma resultat vid det beslutet eftersom det kan vara nya människor vi har röstat in. Det här är ju ett sätt att skydda oss från att grundlagarna ändras för snabbt och utan att folket har fått vara med och säga till. För att om vi inte tycker om grundlagsändringen, en av de svenska grundlagarna, till exempel yttrandefrihetsgrundlagen, men det vore ju liksom superslag mot demokratin om man tog bort yttrandefriheten, eller hur? Och tryckfriheten, att få tycka och tänka i tryckt media. Om någon riksdag som vi har nu, våra 349 riksdagsledamöter skulle rösta igenom ett så kallat riksdagsbeslut om att skrota yttrandefriheten och sen så skulle vi ha ett val, då skulle vi rösta bort dem. Och så kommer det in några nya som vi har röstat ut som inte alls vill detta och då skrotar de idén och röstar emot idén när den lyfts igen då efter riksdagsvalet. Så att det är riksdagen som stiftar båda de här, både grundlag och lag. Men här behöver vi två beslut och ett val till riksdagen mellan besluten. Och här är det bara ett enkelt beslut. Men i alla fall, när vi då har sagt att vi har rätt att gå i skolan så behöver vi mer styrning. Jag fattar inte hur jag ska jobba som lärare om jag inte får mer styrning, till exempel. Så då har riksdagen möjlighet att lagstifta och det gör de genom till exempel då sin skollag. Jag kommer att prata mer om de här olika siffrorna som heter SFS-nummer i en separat lektion. Men man kan se att den är från 2010 i alla fall, den här skollagen. Och det är då en generell lag för alla skolformer. Och den får då inte strida mot grundlagen. Så att den får inte strida mot det här till exempel. Den får inte säga att inte alla har rätt att gå i skolan. Den får inte strida mot andra grundlagar heller. Den får liksom inte säga att när man är i skolan så får man inte ha yttrandefrihet, till exempel. Bra, fine. So far so good. Och vi vet lite mer hur vi ska göra i skolan. Men inte alls fullt ut, eller hur? Nej, för att den här skollag, om man tittar på den så gäller den för alla skolformer. Det vill säga allt ifrån liksom förskola upp till gymnasiet, där jag undervisar. Och då är det så att vi behöver mer styrning, tycker vi. Då har regeringen, när riksdagen har röstat igenom lagändringen,
Det här kommer också i en separat lektion alldeles strax. När riksdagen har röstat igenom lagändringen så är det regeringen som ska verkställa lagen. Och det gör de genom att de tolkar lagen och ger mer detaljer till lagen i sina så kallade förordningar. Och då finns det en som heter gymnasieförordning till exempel. Oj, gymnasieförordningen. Som då innehåller liksom bestämmelser som är inriktade inte på alla skolformer utan bara på just mot gymnasieskolan. Det blir lättare för mig som lärare då att förstå hur jag ska agera just på gymnasieskolan. De får ju såklart inte strida mot dem och inte mot dem. Eftersom lex superior, det vill säga underordnad rättsregel, får liksom underordna sig de överordnade. Överordnad går före underordnad. Och det är förordningen i alla fall, hur de kommer in. Och det är då regeringen som sagt var som utfärdar, säger vi, så kallade förordningar, tolkningsföreskrifter av hur en lag ska tolkas. Bra, men vi är inte färdiga ännu för att regeringen, de kan ju inte se till att det faktiskt blir så sen. Det är de som får ansvar för att se till att, eller liksom att lagen går igenom och så, men de kan ju inte vara ute i varje skola och se hur de jobbar och hur jag som enskild lärare jobbar och så. Så till sin hjälp har regeringen sina myndigheter. Massvis med myndigheter. Kopplat till skolan har vi till exempel Skolverket och Skolinspektionen. Och Skolinspektionen jobbar bland annat med liksom att titta på hur vi faktiskt jobbar. Och se så att vi följer allting som finns här uppe. Och Skolverket, ja, de jobbar med att plocka fram ännu mer detaljerade beskrivningar av vad vi ska göra. Det kan handla om liksom, ja men hur ska ett, eller vad är ett utvecklingssamtal till exempel? På den detaljnivån kan det som kallas myndighetsregler eller myndighetsföreskrifter vara. Nu ser ni att vi har gått från en väldigt generell, alla har rätt att gå i skolan, till mer detaljrik lag. Ännu mer specialiserad förordning riktad mot bara just oss, till exempel då på gymnasieskolan. Ända ner till, ja men, när jag ska ha ett utvecklingssamtal, vad är det då som gäller? Ja, då har vi de så kallade myndighetsreglerna, eller myndighetsföreskrifter. Och de får ju då inte strida mot någonting av det som är här ovanför. Lex superior. Ja, det var de rättsreglerna i själva liksom den svenska författningen. Sen kan vi ju prata mer också någon gång kanske om rättspraxis och de så kallade prejudikaten då som är del av rättspraxis och om den juridiska doktrinen. Men egentligen så tycker jag att vi har kommit en bra bit på vägen med de så kallade rättsreglerna här. Och i den här kursen så kommer vi hänga väldigt mycket här. Riksdagen och de lagar som stiftas av riksdagen. Alltså hur vi ska lösa massvis med juridiska problem kopplade med hjälp av rättsregeln, lagarna. Så de olika lagarna som är kopplade till den här kursen. Och då hjälps vi åt att tolka dem. I mina lektioner får ni tolkningen till de här lagarna. Så man behöver inte sitta själv och hitta på det såklart. Bra, tack!